Jaha, Mikael, varför ler du med ett sånt stort ler? Du skrattar åt oss. Fantastiskt, jag tycker ni är så modiga framförallt. Och bra blir ni. Ja, det kommer att bli ordnat. Ja, det är klart. Jag kommer att ha pucken lite, du kommer att ha pucken mycket. Uff. Temat idag var benskörhet med Mikael. Ja. Ett vanligt problem i Sverige. Framförallt när man blir äldre och framförallt för de som är kvinnor. Precis. Och vanligare i Sverige än i andra delar av världen. Och vi har fått frågor. Här har vi Cecilia Johansson till exempel. Min gynekolog säger att det är viktigt att jag äter östrogen för att förebygga benskörhet. Men när man kommer till apoteket så varnar de för att äta det. Hur ska jag göra? Ja, du ska sluta äta östrogen och det finns andra mediciner istället som påverkar omsättningen i benet. Vi har ju den här bilden igen som är så fint. Alltså det kontinuerligt byggs upp och bryts ner kan man säga i benet. Östrogen är ju det som blir en brist då när man kommer i klimakteriet. Just det. Men det visar sig att äter man det här längre fram i livet så ökar det risken för bröstcancer och livmodercancer och sånt, så att det finns andra mediciner, så att nej, östrogen är lite gammaldags. Sluta med det, apoteket har rätt. Tack. Cecilia fick första svaret, LG får det andra svaret. Hej, jag är 61 år, i min ungdom var jag aktiv tyngdlyftare, jag har på äldre dag börjat köra skivstång igen, känner att styrkan ökar oväntat snabbt. Är det riskabelt för skelettet? Bänkpressar på 100 kilo och jag själv väger 100 kilo. Ja, nej det är det inte. Det är inte riskabelt, utan kör på bara. Men se till att det inte bara är bänkpress, typisk manlig övning. Man kör något när man står och belastar också tryck rakt igenom. Det gör man ju, bänkpress ligger man ju på en bänk platt på ryggen. Mm. Och det är jättebra. Fysisk aktivitet är en av de saker vi har pratat om. Det kommer inte vara någon fara här. Sen blir man lite känsligare i muskler och leder och sånt när man blir äldre. 100 kilo är ganska mycket. Det är en faktor 1,0. Det är jag väl tänkte okej. Säga 100. 100. Ja. Mm. Men nej, det är ingen fara. Men kom... Hur mycket som ja, han väger 100. Så att, ja. Ja. För dig hade det varit jättemycket. Det är hur mycket som helst. Mm. Fortsätt att träna. 2010, skriver en av våra tittare här, fick jag en knäled i höger ben. Jag är 77 år och undrar hur mycket belastning kan knä ta. Jag har tränat tai chi 20 år och vill komma igång. Men det innebär ju vridningar och knäböj och annat. Ja, och det är det någon som initierar i detta ämne så är det lilla jag. Då, ja. Som är mitt, och jag pratade om det här senast igår, hur hårt man kan träna. Det här går ju hänger ihop med hela. Ja, du ska träna. Knäböj och vridningar, nej, undvik det. Gör mycket annat, men att belasta knät i en böjd situation är faktiskt det sämsta för den inopererade knät. Så låt bli det. Men då ska han alltså inte träna knät, men resten av kroppen? Vad är det du säger? Ja, men jo, han får gärna träna, men inte knäböj och vridningar. Inte knäböj och vridningarna. Allt annat, cross-trainer och lite såna här övningar som inte som mjukare, simning och grejer, rörelseförmåga och sånt här för knäleden, ja. Absolut. Men allt utom det sämsta är nästan belastning i väldigt böjt läge. Mm. Det är det sämsta. Aj, aj. Namnlös skriver, hej, jag har motionerat hela livet, är nu 69 och äter veckotablett på grund av benskörhet. Kan benskörheten även sitta i generna? Att man ärver sådant och min mamma nog hade det. Ja, det är en delfaktor. Vi pratar om att det finns inte bara ett skäl. Finns det en ärftlig komponent i detta? Svaret är helt klart ja. Det är ju en delförklaring till att det ser ut så att vi är känsliga här i Norden. Det är en del av förklaringen då. Okay. Vadå, att det är ärftligt? Ja, ja. Mm-hmm. Den här gruppen av människor, populationen har ju inte rört sig så mycket. Så att fattade jag det rätt då, att om man får reda på att det här är ärftligt av dig nu och sen i tidig ålder, kan man då på något sätt förebygga? Ja, alltså, bra Peter att du tar upp det. Ja, det är det som är grejen, det är det man kan. Det är det vi är lite dåliga på. Det finns alltså, och det är en sak som inte jag sa, som är det, så att jag är tacksam att du förde tillbaka det där. Alltså att det finns även i yngre åldrar, det finns i 30-40 års ålder. Och då ska det förebyggas. Man ska vara noga med sin intag av kalcium så att det räcker till. Och en speciell grupp här är kvinnor som äter kortison på grund av någon annan sjukdom. Inflammatorisk tarmsjukdom till exempel. Mm. Eller någon reumatologisk åkomma, muskelreumatism eller sånt där. Långvarig kortisonbehandling är en stor riskgrupp. De ska följas upp, det ska man säga. Egentligen ska läkaren föreslå det här. Och säga, var är vi nu? Hur befinner vi oss? Ska det göras en bentäthetsmätning? Som är ganska lätt, det finns som jag sa förut röntgenundersökningar, ultraljud, man kan kolla på hälar, behöver inte vara en så stor apparat. Det är någonting man bör göra för att sen vara noga med fysisk aktivitet, ingen rökning
Och bra kost. Ja. Och lyssna på ABBA. Ja. Och ABBA också. Ja. Så att, för då blir man liksom lite sugen på att dansa och då belastar man skelettet. Så att, ja. Hinner vi med fler frågor? En minut och 20 sekunder. Okej. Okay. Ja, det finns ju om mineraler. Tony, här. Jag läser ofta under reklamen för magnesium följande att magnesium behövs för att kroppen ska kunna absorbera kalcium. Och så vidare. Om du är benskör behöver du troligtvis inte mer kalcium utan mer magnesium och styrketräning. Stämmer det i så fall, undrar Tony? Ja, alltså man behöver så mycket så att man inte har brist. Det är det här gamla vanliga. Alltså, ät en blandad kost. Kolla, gå till doktorn, ta ett serie prover så att man vet ungefär hur man ligger till. Det är lätt att mäta magnesium också. Ja, det är en viktig faktor. Skelettet består av mängder av mineraler. Mm. Däribland magnesium, kalcium och det behövs. De samverkar naturligtvis. Men om jag nu äter mycket kalcium, är det dubbelt så bra att ta dubbelt så mycket magnesium och sånt där? Det är inte det. Det där är någonting som är väldigt svårt. Jag tar en tablett för att se till att jag får tillräckligt D-vitamin och kalcium. Men det är nog bättre med två. Eller fyra gånger så bra med fyra. Den typen av resonemang stämmer väldigt sällan, om ens någonsin. Så att det räcker med vanlig kost då, om man inte har en påtaglig brist. Tack för det svaret, Mikael. Och tack för idag. Tack för att ni tittat där hemma. When I see you again. When I see you again. Hoppas att det blir imorgon redan. Ja, 05:50.